Hej! Jo, det var ju så att det var ju jag som räddade dem utan en smärtsam död. Men det är bara en del av mitt jobb. Max Power! Extraordinär vardagshjälte till er tjänst. Tror han är en gentleman, en liten man som tror han kan. Spelar hjälte fräck och lätt förvånad. Attityden check men dräkten lånad. Så vem är hon som har en hög tradition? Är hon en diva som slåss mot zombies eller troll? Men du fattar ju noll. Det här liknar en gränskontroll. Så inte jag så trist och ensamt. Men jag tror vi får något gemensamt.
på sig ego.